Ja, Fränstas vinner toppmatchen, leder fortfarande serien efter 2-1 mot FC Kraftfull. Första målet gör David Danielian sen du själv blir fälld. Ja, precis. Det var ingen diskussion vart du skulle lägga straffen. Nej, det var det inte. Målvakten hittills inte ens gått något håll. Nej, precis. Nej. Och Bogdan Smysko, you do the second goal. Tell us about it. Little bit mistake from goalkeeper, so it just go easy goal from rebound. But anyway, second goal we won, not very confident, but 3 points is 3 points, yeah. So we keep going. Andreas Modén gjorde också mål idag, tyvärr i egen bur, så att han får inte vara med på intervjun. Men det blev lite onödigt spännande där sen på slutet, David. Ja, det blev det. Men samtidigt så är det de här matcherna som är roliga att vinna också. Så att, ja, vi vinner till slut. Jag tycker det har varit lite svårare att komma igenom när de fick rätt kort. Då började de liksom, då hade de typ ingenting att förlora, kändes det som. Och då gick de ju all in. Fick reducera och då... Ja, samtidigt som ni trodde det var klart där också. Ungefär. Ja, jo, så känns det. Och det är det farligaste när man börjar liksom tro att man har vunnit redan efter 70 minuter. And Bogdan, next season you play in the third division. We don't know. We try to make it in this season, but it's football and there's a lot of games. I see, but we won it. Yeah. I don't see any threat. Any rival, any opponent this year. But we had some tough games even today when we had some injuries in the second half. It was a little bit stress and lose control of the game for 5-10 minutes. Yeah. Then the second goal. So it was hard game against Esvik away, you know. So. Not easy. We won everything, but 3-4 games, it was, till the first goal, it was 50-50, so every game, and now it's warm especially, so it's not so easy. Jag börjar tappa räkningen. Vilken rak seger var det här nu? Är det nionde eller tionde? Nej, åtta vill jag minnas. Åttonde. Jag tror vi spelar nio innan uppehållet, så ja, och Hassel är kvar nästa tisdag. Åtta. Ja, gratulerar vi till Fränstas seger och fortsatt serieledning. Tack så mycket. Tack.